Den här kaffären började med att mitt barnbarn tyckte att vi skulle öppna någonting eftersom jag hade stängt förut. Och vi har börjat flera gånger, om man säger så. Och så fick vi reda på att Långhans var till salu. Och då tänkte vi, Långhans och Lillbabs, det måste bli ett bra förhållande, va? Och det har det blivit. Och varför vi sen älskar att ha det här öppet, det är för att folk kommer hit, folk ska trivas, man får skämma bort dem lite grann. Jag sysslar ju med underhållning och att hålla under och lyfta upp folk, det får man göra här. Och vi har alltid hembakat och hemlagat, och Jennifer är alltså jätteduktig på det området, det är mitt barnbarn. Så att därför har det blivit kafén. Och så har vi den här utställningen som ni bara måste komma och se. För det är inte bara mitt liv, utan det är också ditt liv. Du kommer att märka det när du kommer hit. Och sen är det folkparkerna som illustrerar det här då, med Lillbabsklubben och så Simon Bren. Där har du mitt första kontrakt, 25 kronor fick jag i. En fabrik för att göra pastej. Men till det är bra här, den här klänningen. Då lånade han fast alla de här löven på det här, va. Och sen så, jag stod i 3 timmar. Och sen så säger han bara, okej, nu kan du ta det. Kan jag inte alls det, säger han. Då satte fast 3 nålar i skinnet. Men vet du, stack ju så mycket så jag kände inte vad som var skinn eller inte. Men alltså, han fantastisk kille att göra kläder. Väntar, och jag har kvar mina känslor för dig. Att du tog mina möbler och kläder när du åkte klassdjur. Sen kan man ju fråga sig varför det är Järvsö. Men här har jag mina rötter. Här är det vackert. Och vackert är det på många andra ställen. Men det är vackert på ett annat sätt. För mig i alla fall. Och jag tror att alla som kommer hit också känner det här lugnet. Och känner den här... Har du någon fika? Och det är ungefär så vi umgås här uppe. Har du kvar dina känslor för mig?